Altmark. Jag håller på med en serie videofilmer. Och i de här videofilmerna så kommer jag att ta upp lite vanliga frågor som folk har i de här tiderna här nu när det har hänt mycket på arbetsmarknaden. Det händer mycket med ekonomin både i USA och Sverige. Och jag kommer också ge en del handfasta råd och tips på vad man skulle kunna göra för att lösa en del problem. Vi har olika ambitioner här i världen och vi har olika intressen. En del tycker att det är jättebra att jobba som anställd med de inrutade rutiner som det innebär. Och andra de tycker att det finns något annat här i livet. Man kanske själv vill bestämma vid sin arbetstid och sin lönecheck till och med. De som är väldigt engagerade i något så stort fritidsintresse, de har oftast inte den tiden som man känner att man behöver. Och framförallt så passar ofta inte arbetstiderna in ihop och kombinerar med sina intressen. Det är ett problem som en person har tagit upp här. Jag tänkte berätta lite om det. Jag bor på en gård på landet, har flera hästar och är engagerad i både tävling och avel. Jag söker med ljus och lykta efter en seriös verksamhet som jag kan sköta hemifrån. Jag drömmer om att kunna träna mina hästar på dagarna när det är ljust, inte sent på kvällen när växtsvarta mörkret efter jobbet. Hur ska jag bära mig åt? Ja, det är många som undrar hur man ska bära sig åt. Jag vet precis hur du känner det, för jag är stor hästfan. Jag är hästälskare, jag håller på sedan barnsben. Och vet att det tar mycket tid, det tar mycket intresse, men det är värt varenda sekund. Jag håller på med uppfödning och avel, lite utställning, lite tävling i olika varianter. Och jag är intresserad av hästar i allmänhet, men det är väl nästan trav i synnerhet. Du, liksom jag och alla andra, vet att det är en livsstil att hålla på med hästar. Vi håller frivilligt på. Morgon, gå upp tidigt på morgnarna. Det är hela året som gäller. Hästarna tar inte ledigt för att det är nyårsafton eller midsommarafton. Vi vet att vi har ansvar att sköta om de här underbart vackra djuren året runt. Och det tar vi så gärna eftersom vi är så engagerade och de ger så hemskt mycket tillbaka. Men problemet det är ju att oftast kan man inte livnära sig på sina hästar, utan man måste ha sin inkomst vid sidan om. Och den inkomsten vid sidan om innebär ju ofta ett arbete som man måste åka till. Åka tidigt på morgonen, då ska man upp innan, ge hästarna foder och släppa ut dem. Det innebär att man kanske sitter i köer och pendlar långt, att man sitter i häckar inne på en arbetsplats när solen skiner och det är dag man helst skulle vilja vara ute och träna sina hästar. Sen är det samma visa fast tvärtom när man ska hem igen då med pendla och bilköer och allt vad det innebär, för att ofta har man ju inte ett jobb nära eftersom man bor på en gård på landet. Och så ska man hem och ta hand om hästarna och så ska man ut och träna, och då är det ju som sagt växtsvart ute och det är inte kul. Speciellt inte som vi lever här i den mörka nord, och det är ju faktiskt mörkt halva året. Det är inte något kul. Jag vet vad du vill. Du vill ju träna hästarna på dagtid, och du söker ett alternativ för att du ska kunna göra det. Och då kan jag föreslå att du kan jobba hemifrån. Du kan disponera din arbetstid själv, jobba några timmar på förmiddagen, ut och träna dina hästar på dagen när det är ljust och fint, ta hand om dem och sen gå in och jobba några timmar igen, eller jobba alternativt på kvällar och vissa helger för att ta igen det man har förlorat. Det jag vill rekommendera till dig, det är en affärsverksamhet som jag har träffat på. Man kan tjäna en hel del pengar, så när man har jobbat igång det här, startat upp, det får man dessutom hjälp med. Man jobbar ihop med ett team, man har en mentor som ger en råd och tips hur man ska göra. Sen är det bara att göra det. För att gör man det så kommer man att nå framgång. Och att det allra bästa med den här affärsverksamheten, det är ju att det genererar en återkommande inkomst. Så när man väl har lagt ner en massa tid och arbete med det här, de tider du själv bestämmer, då kommer du att trilla in pengar. Men det förutsätter också att du hjälper andra igång. Och det gör man ju så gärna om man själv har fått hjälp.
Och det absolut häftigaste känslan som man kan uppleva, det är ju om man kan gå in till sin chef och säga upp sig. Det är annars att berätta för mig hur det känns, och jag tror på dem. Det måste vara någonting helt sagolikt. Men det behövs utbildning. Det behövs att man tar till sig den här utbildningen. Man lär sig inom det område av internetmarknadsföring som man är mest intresserad av. Man fokuserar och då når man ett resultat. Och det bästa är att det kostar ingenting för dig att ta reda på lite mer om det här. Det som behövs är ett beslut från din sida. Och att du ska besluta vad vill du prioritera att göra på dagarna. Vill du prioritera din chef och tjäna pengar åt någon annan? Eller vill du prioritera dig själv, ditt eget företag och dina hästar? Så gå in på min sida www.evaaltmark.se. Titta lite närmare där, för jag tror att du hittar det du söker. Tack för att du var med mig.